Det är lite blandade känslor. Vi gick fram något sen förra valet och vi kommer få möjlighet att bilda en S-ledd regering. Samtidigt är det oroande med ett så stort Sverigedemokratparti som kommer få en därmed ökad möjlighet att ha inflytande i riksdagen. Så det är lite blandade känslor. Men en S-ledd regering kommer att bli bra. Du sa in i Nyhetsmorgon precis att det var en unik parlamentarisk situation. Vad menar du? Ja, men det är en unik parlamentarisk situation. Vi har haft 8 partier i riksdagen nu i en mandatperiod, men vi har inte haft det med ett så stort parti som Sverigedemokraterna nu blev. Ett så stort parti som faktiskt ingen vill samarbeta med. Och det där måste vi hitta en väg framåt för att lösa, att få en handlingskraftig möjlighet att faktiskt skapa en positiv utveckling för Sverige. Det var ju verkligen tydliga ord från Löfven i natt. Det ska inte samarbetas med SD. Går det att stänga ut ett så pass stort parti? Ja, men det är klart. Vi vill inte samarbeta med ett parti som skiljer på människor och människor utifrån vilken gud man tror på eller var man kommer ifrån. Det är en människosyn som vi inte kommer att dela och aldrig kommer att dela. Däremot så måste vi hela tiden komma ihåg att 87% av Sveriges befolkning röstade på ett annat parti. Det vill säga ett parti som inte vill ha den utvecklingen. Många seriösa partier i Sveriges riksdag kommer vilja göra ett bättre Sverige för alla. Och hur, alltså rent praktiskt, kommer det inte bli väldigt mycket svårigheter när det finns ett så stort parti och när S inte har egen majoritet? Kommer det inte bli svårt att stänga ut dem? Det är ett krångligt parlamentariskt läge, men svenska väljare har valt den här riksdagen. Vi har att hantera det på ett moget och klokt och handlingskraftigt sätt. Det kommer Stefan Löfven att klara av under de här veckorna framöver och vi kommer att bilda en regering som har kraften och möjligheten att förändra Sverige. Det här är väljarnas utslag och det har vi stor respekt för.